Hej, så var det igen dags för bokvideoblogg. Och nu idag har jag famnen full med självbekännelse litteratur. Jag har kommit till sista och sjätte delen av Knausgårds Min Kamp. Och sen också här, ja det här läste jag, var det den på sommaren, läste jag Kerstin Thorvalls Det mest förbjudna som hon skrev på 70-talet. Och som blev en sån här chockbok. Kerstin Thorvall hade skrivit barnböcker och skrivit för damtidningar. Och sen att hon skrev in här om skuld och skam och sån här kanske lite rojsiga kärleksförhållanden blev en skandal. Sen en nyare bok av henne. Jag minns alla mina älskare och hur de brukade ta på mig den här låna från biblioteket. Och de vill säkert ha den tillbaka till biblioteket. Jag måste gå före den idag så att jag inte blir för mycket bättre. Den är skriven här vid millennieskiften. Och i början med den så, i den här så, jag vet inte. Det är alltid intressant med de här självbiografiska, att hur mycket är det självbiografiskt? Här liksom står det ingenstans att, är det här exakt vad som har hänt? Eller är det fiktivt? Men det är en uppräkning av alla möjliga älskare. Och till skillnad från den här 70-talsboken så är det inte så mycket skuld och skam. Alltså kanske man blir äldre och lite lyckas befria sig från det. Och jag måste säga att de här kärlekshistorien här är många av dem ganska hemska egentligen. Det är liksom misslyckade one night stands. Och jag är lite förbluffad över hur hon har en sån lust. Jag är själv hemskt mycket mer sådär att nej, jag vill få hem och ha varma sockor. Liksom så lite ibland. Svårt att förstå det här, men nu har man ju själv någon mocka och det är ganska befriande att läsa om sådana ännu värre storyn, för att jag är själv hemskt dålig på att liksom prata om det. Jag har alltid haft hemskt svårt med den här Sex and the City-kulturen. Det ska vara så lättsamt med att ha sex och med att jo, jag hade one night stand med den där knäppa killen, haha. Jag har liksom aldrig kunnat ta lätt på det, och därför är det roligare att läsa om det här som riktigt kan tala om allt det fula. Jag tänkte läsa upp det som var det kanske absolut värsta. Hon är i England och ska göra reportage om då invandrare där, några indiska killar har eskorterat henne runt, och när hon lyckas rymma från dem så följer hon med en svart kille hem till honom, och hon står där utanför ett litet smalt och nerslitet hus och ser honom komma ut med en svart kvinna. Jag ser hon håller ett brutalt tag runt hennes ena överarm och sliter med henne ner för yttertrappan. Hon skriker något jag inte förstår. Hon spottar och fräser, vränger sig för att komma loss. Nu är de ändå nere på trottoaren. Han drar med henne runt hörnet. Medan jag står kvar, bedövad, påverkad av en drog värre än någon annan av dem som smugglat från en hand till en annan. Om detta upptäcks kan det bli ett polisingripande. Men mitt knark finns integrerat i min kropps körtelverksamhet. Det påverkar både muskler och hjärna. Bedövar både omdöme och moral. Jag vet att snart kommer han tillbaka för att sticka sin arm under min. Eller kanske för att han placerade runt min midja när han ledde mig upp för det där trappstegen och sen in i det rum där det nyss en annan kvinna väntade på honom. Men att han kört ut henne och nu är det alltså min tur. Så det är ju helt liksom sick. Och liksom sen är det också alla kroppsvätskor. Och hon är så väldigt, det kanske är befriande, därför tycker jag det är roligt att läsa Kerstin Thorvall. Hon är så liksom full med känslor och ångest och gåthet och allting. Den här från 70-talet, där är det lite mer om den här ångesten och försöka befria sig från en sån här sträng uppväxt och våga vara sig själv och våga vara den där 40-åriga damen som skottar unga män. Men ja, kanske vi ska gå vidare till Giganten, och sen här är ju jättetjock och jag har kommit, ja, kanske en tredjedel ungefär. Det där bokmärket visar hur långt jag har läst. Vänta, vart försvann det? Nu försvann det. Nä, sådär, nu ser jag. Sådär så långt har jag läst då. Inte ens till hälften. Och jag måste säga att jag har tyckt ganska mycket om Knausgårds Den här Min Kamp. Den är ju lång som, jag vet inte, det är kinesiska muren eller någonting. Och det är lite mer, det känns som en tv-serie på något sätt om man jämför då. Liksom, det känns inte som som en serieroman jämfört med en vanlig roman som är film, så är det här som en tv-serie. Det bara fortsätter och fortsätter, och lite som när man följer med någon serie, så fast någon del kan vara lite tråkigare, ibland är han lite tradig, ibland lite för långrandig, eller uppehåller sig vid något som inte kanske fascinerar mig så mycket, men sen läser jag ändå vidare, för det är sådär tryggt att återgå till hur han tänker och skriver. Jag måste säga att jag tyckte jättemycket om början på den här delen.
Eftersom han där på något sätt börjar tala om hur liksom verkligt eller sant det han skriver är. För det är ju, som sagt, det här med självbiografi, han använder ju då riktiga namn på riktiga människor. Så han har inte satt det i en sån fiktiv skrud, men här kommer det ändå fram att han inte kanske liksom, jag menar, jag åtminstone någon gång när jag var yngre och hade sån att jo, jag ska bli författare, så att men när jag skriver så liksom ville jag aldrig komma någonstans, för så länge jag försökte få det liksom korrekt. Att ja, om jag skrev om den här gatan så måste det där färgen på det huset vara rätt. Och jag blev lite så här chockad när jag läste här om, ja, här var en sån här historia. Att, ja, hans farbror, han fick den här boken då i förväg. Och hans farbror är jättearg. Och det tyckte jag var liksom fascinerande. Dels så tyckte jag var jätte, liksom, terapeutiskt att läsa om hur Knausgård blir jätteförskräckt och ledsen och rädd när hans farbror blir arg. För när farbror är väldigt så svartvit och så här är det. Och jag blir också liksom jätterädd om någon är arg på det där sättet. Att det är liksom my way or the highway. Men det som också var, ja, det här Gunnar, ja. Sen, det här läser jag upp. Sen kollade jag mejlen. Det hade kommit ett nytt mejl från Gunnar. Det var ställt till förlaget med kopia till mig. I ämnesrådet stod det, i ämnesraden stod det ärekränkande författare och förlag. Han inledde med att säga att han redan hade fastlagit att de episoder och händelser som han ville få bort ur manuset bestod av lögner, halvsanningar och grova förvanskningar, förutom att de var av sådan art att de otvivelaktigt skulle omfattas av brottsbalkens paragraf 23 om ärekränkning. Han skrev att han hade flera vittnen klara. Hans fru hade skrivit dagbok. Den kunde han lägga fram som bevis vid en rättegång. Och sen där längre fram konstaterar Knausgård att hämta nu. Jag har skrivit romanen att min pappa levde med min farmor i 2 år. Men tänk om det var en kortare tid. Att han har liksom skrivit den boken utan att kolla sådana här detaljer. Och jag blev sådär att, jag skulle skriva en sån bok så skulle jag säkert springa omkring och bara kolla alla detaljer. Men det kanske därför jag inte författar. Utan jag bara så journalist. För att jag blir just sådär. Att jag gör det ska nog vara sant det här. Och det som ju min kamp handlar ju mer om en inre sanning. Och det är ju det som, det är därför det är litteratur. Och sen ändå trots att han är en riktiga namn och så här så i första hand fiktion, för det är ju hans syn på saken, hans uppfattning om saken. Och just den här diskussionen, den här delen, hur hans farbror tar det sådär jättesådär, namen, det var så många veckor det hände, och inte 2 år, och det var nu det och det, och liksom, så det fanns flaskor på den trappavsatsen. Så det känns ju sådär, det är ju inte så man ska läsa en sån här bok egentligen. Men det är ju så som många ändå läser sen sån här litteratur. Så frågan är att vad är då fiktion och vad är riktigt? För det är klart att om han skriver om hela sitt liv så inte kan han ju komma ihåg alla dialoger och diskussioner flera år tillbaka, då är det klart att det blir påhitt till någon grad. Och ja, jag tyckte det är intressant att han började boken med att helt diskutera det här att, hur mycket är sant, hur mycket har jag bara tänkt ut. Och jag måste säga att jag tycker det viktigaste kanske är just att komma åt någon slags en inre sanning, känslosanning. Och inte att alla detaljer är rätt, det är ju det som är idén med litteratur. Sen är det reportage och journalistik om man går in för att alla detaljer ska vara rätt. Och reportageböcker kan ju vara väldigt intressanta, men då om man sätter sig in i alla sådana att datum är korrekta och när människan var faktiskt där, när den var där, så då blir det ju svårare att sen komma in i stämningar och hur det kändes. Men om man är skicklig kanske man lyckas med båda. Så att, men jag ska läsa vidare på den här nu. Försöka komma till slutet och ja, faktiskt föra Kerstin Thorvald till biblioteket. Så att då finns nu allting i ett minibibliotek här i Korjam här bredvid. Så att där finns mest deckare. Det är tydligen det man ska låna. Men om jag ger den här dit så kanske någon annan kan gå och låna det. Tack för det!